Hejsan, Sofia, Uppsala träningsstudio. Vi ska gå igenom en ryggliggande skalbagge där du kommer jobba både med benen och armarna, så alltså göra ett diagonalsträck. Det viktiga att tänka på i den här övningen är att du hela tiden vill få ner ryggen mot golvet. Så mycket handlar alltså om att pressa ner ryggen samtidigt som du rör armar och ben. Så du kommer lägga dig ner på rygg. Jag vill bara poängtera andningen. Försök andas in genom näsan, ut genom munnen, och när du andas ut, då trycker du ner ryggen. Så du kommer ner liggandes på rygg. Sätter upp fötterna, tänk att du har ungefär 90 grader i benen. Sträcker upp armarna mot taket, så andas in. Och när du andas ut, sträcker du ut ena benet, motsatt arm. Där, så långt du känner att du kan utan att tappa i ryggen. Här har vi också ett specifikt tempo, så det är 3, 2, 1, 3, 2, 1. Så vi jobbar väldigt långsamt. Och tanken är här också att vi ska jobba långsamt för att kunna pressa ner ryggen. Så det man också kan tänka när man ligger här på ryggen, att du har en handduk under ryggen som någon försöker dra ut och som du ska pressa fast när du ligger kvar där. Lycka till!